ska ta ut pengar så döljer man handen över koden. Men samtidigt säger man 3, 9, 7, 6. Alla hör. Järnarbetare, ja. Okej. Det är säkert kommer jag på. Ja, 3, 4. Kan vrida kedjor åt hans egna bröder. Jag kanske bojor åt hans egen hand. Men byggde skeppet av Alhambra pansar. Men gör kanoner, kulor och gevär. Ja, vem har frambrakt klingor, skjut och lapansar. Men gärna vet att han dig spåras där. Men smider plogen som hon välver jorden. En lie varmad skörden väjas ner. Jag ser på artiklarna på bordet. Och gärna vet hans han har varit där. Ja, du som under Almans säkra slag. Det hårda stålet obevekligt tvingar. Till gang för mänskligheten var idag. Det är ofta från en lättningsläpp av fräck. På nere vid tråd, för det är vart det nu är. Den kärraj, den hårdan i sliten arbetsdräkt. Det bryter arbetsman så föga. När räckans gläsk och mode av hans hål. Du är ett mål som hägrar för ditt öga. Och detta mål, det svilar vid hammarens dån. Och med ett röv av lätt i alla skyngel. Vill gripa om den höjda släggas kraft. I med den vänstra handen fräckas öga.